Ja, då har klockan hunnit bli precis 13.00 och då ligger vi i digital sändning. Men det fantastiska är ju att efter 2 år och bara har fått vara digitalt och köra seminarier inför tomma salar så är vi nu tillbaka live här på bokmässan i Göteborg. Det är alltså Globala torget där de mest angelägna samtalen förs på hela bokmässan där vi pratar om världen. Och nu kommer vi att ta upp ett ämne som är synnerligen intressant och viktigt, nämligen vi kommer att prata kring klimatkris och feminism. Hur då? Ja, det ska vi snart få reda på nu. Så jag lämnar över ord och bild till Julia Schark som är policychef på WaterAid som arrangerar det här seminariet. Kör, Julia! Stort tack. Då ska vi prata det vi har kallat då, vi har klimatkrisen och vi har feminism. Och hur får vi ihop de här två olika frågorna och samhällsfenomenen som vi jobbar med? Klimatkrisen är till mångt och mycket en vattenkris. Det ser vi 90% av de väderrelaterade fenomen som uppstår av klimatkrisen är relaterade till vatten. Vi pratar översvämningar eller torka och det påverkar naturligtvis människors tillgång till rent vatten och sanitet och hygien. På WaterAid jobbar vi med det vatten som finns nära människor, det vill säga det vi vill dricka, det vi behöver för att tvätta händerna eller också toaletter och avlopp som naturligtvis också påverkar vår hygienmiljö runt omkring oss. Och det påverkas i sin tur av de här konsekvenserna vi ser av klimatkrisen som översvämningar och torka naturligtvis. Det är också så att de som drabbas av klimatkrisen är också beroende av vilken ställning de har i samhället. Och därför ser vi också en jämställdhetskomponent här eftersom kvinnor oftast har en sämre status och tillgång till makten män. Det är därför vi gärna vill prata om den här kopplingen. Och för att göra det så har vi Anna Nilsdotter som är generalsekreterare på WaterAid. Eva Minör som är utredare på Klimatpolitiska rådet. Och Maria van Berlekom som är enhetschef på globalt miljöstöd på biståndsmyndighetens Sida. Jag vill börja med dig Anna, också som är representant för WaterAid som här. Varför, vad ser WaterAid för ytterligare kopplingar mellan just jämställdhet och klimat? Tack Julia. Jo, det finns en rad olika kopplingar mellan klimat och jämställdhet. Precis som Julia sa så är ju klimatkrisen i stor utsträckning en vattenkris. 90% av allt extremväder handlar om vatten på ett eller annat sätt. Man brukar säga att klimatet ger för mycket vatten, till exempel i form av översvämningar, för lite vatten, till exempel i form av torka, eller fel slags vatten, smutsigt vatten, vilket kan uppstå till exempel på grund av översvämningar som försaltar vatten eller översvämningar som spolar bort toaletter och förorenar vattnet. Och när det uppstår vattenbrist så drabbas ofta de svagaste och mest marginaliserade i samhället hårdast. Och dit hör kvinnor och flickor. Och det här sker på flera olika sätt. Ett väldigt handfast sätt är att på många håll i världen där hushåll saknar vatten så är det flickor och kvinnor som bär vatten. Och då kan det handla om att gå upp till kanske 10 gånger om dagen, flera kilometer fram och tillbaka med väldigt tunga dunkar. Vi brukar visa upp, jag vet inte om vi har någon sån dunk här, såna stora gula vattendunkar som väger 20 kilo som då barn och kvinnor ofta släpar fram och tillbaka. Och det går enormt mycket arbetstid och skoltid åt att bära det här vattnet så flickor hinner inte gå i skolan och kvinnor missar möjlighet att försörja sig eller skaffa sig en utbildning. Det är också så att bristen på vatten påverkar kvinnors hygien. Det blir svårt för flickor att gå i skolan om det saknas toaletter, möjlighet att tvätta händerna, sköta sin hygien när man har mens till exempel. Vilket till och med kan vara ett skäl för flickor ibland att hoppa av skolan, eller i alla fall att missa skolan flera dagar varje månad. Sen finns det också en väldigt stark koppling när det gäller sjukvård. Hälften av alla sjukvårdsinrättningar i låg- och medelinkomstländer saknar möjlighet att tvätta händerna. Så kvinnor som kommer till ett sjukhus för att föda barn kan då tas om hand av en barnmorska som inte ens kan,
kan tvätta sig mellan, att hon går mellan olika födande kvinnor. Och du riskerar att komma hem med infektioner som du inte hade när du kom dit, eller i värsta fall att inte komma hem alls. Det blir naturligtvis hög mödra- och barndödlighet på inrättningar där man inte kan tvätta sig och inte kan gå på toaletten. Så det här är några av de kopplingar som vi ser på WaterAid mellan jämställdhet och klimat och vatten. Tack så mycket. Maria, klimat och jämställdhet är ju två prioriteringar inom biståndet. Regeringen har precis också antagit två nya globala strategier. En om klimat, miljö och biologisk mångfald och en om jämställdhet. Det finns också, vad jag förstår, en ambition om att se till så att de här strategierna också förstärker varandra, förmerar och integreras. Hur gör Sida det? Jättebra fråga och stort tack. Jag tänkte jag ska zooma ut lite grann bara och ge lite kontext. Och bara så att vi styrs ju då av regeringen, och det är ju så att vår utgångspunkt är fattigdomsbekämpning, så det är ju människan i fokus. Det är kvinnor, det är män, det är flickor och pojkar. Så det är det vår utgångspunkt, inklusive i vårt klimatarbete. Och vi står som helhet för lite drygt hälften av Sveriges samlade klimatfinansiering. Det går lite upp och ner. Och just de här globala strategierna, de står för den enskilt största delen. Men det kommer ju klimatfinansiering från väldigt många ställen. Och om man tittar då på just så här kopplingen övergripande, så av det som rapporteras som klimatfinansiering så är ungefär 85% över tid har också stark jämställdhetsfrågor integrerat i sig. Så det här visar ju just att hur Sida generellt, vad man än jobbar med och i vilken kontext, vare sig det handlar om Tanzania eller om det handlar om Guatemala eller om det handlar om Albanien eller globala samverkan, så är det ju väldigt starka, så att säga, formella kopplingar. Och det är just för att det som vi hörde från Anna, de här frågorna hänger väldigt mycket ihop. Man måste ha den förståelsen. Jag vill också lägga till att den del som Sida finansierar kring klimat, så är det ju väldigt stort fokus på just anpassningsfrågorna. Hur då fattiga män och kvinnor, fattiga länder, sårbara länder drabbas av klimatförändringen. Och som vi hörde, det handlar ju väldigt mycket om vatten naturligtvis. Så det gör ju att direkt eller indirekt så är ju vattenfrågorna kommer in väldigt mycket. Så att om man då tittar på de här då strategierna, de här två, jämställdhet och klimat, miljö och biologisk mångfald, så är det ju allmänna medskick då från regeringen just att, så att säga, de övriga perspektiven, jämställdhet ska integrera klimat och miljö, även rättighetsperspektiv, även fred och säkerhet och vice versa då, va? Ganska starka skrivningar, även om inte målformuleringar. Och det är vi ju väldigt glada för, just att i och med att vi alltid bottnar i, tar vår utgångspunkt i hur människorna påverkas och drabbas. Och jag vill lägga till att, vi har ju båda då från vårt håll, från klimat och miljö, så försöker vi alltid driva en stark dialog kring jämställdhet. Alltså så att verkligen ha fokus på hur människor drabbas. Och det intressanta är, tycker jag, att just jämställdhetsstrategin, och det är kanske lite nyare, att de har under de sista 2 åren, alltså innan den nya strategin kom, just tagit ett ganska samlat grepp. Alltså, vad betyder klimatfrågan för så att säga, kvinnor och deras så att säga, möjligheter och utmaningar? Och för tidigare har det kanske mer varit att man ska integrera jämställdhet i klimatarbetet. Men nu ser de också att den här frågan har så stor relevans för kvinnors möjligheter och även begränsningar av deras möjligheter. Så de har gjort en ganska genomgripande analys och ser att bland annat då att det är de patriarkala strukturerna som faktiskt bidrar till utsläppen och problemen. Det är så att säga, det är deras analys. Jag stoppar där. Ja, men vad intressant. Vi ska återkomma med lite konkreta exempel. För jag vill också höra, Eva, du jobbar ju då, Klimatpolitiska rådet jobbar ju från ett svenskt perspektiv. Och det här är ju lite spännande, tyckte vi. Hur, om vi pratar om klimat och jämställdhet, ofta globalt och hur vi integrerar, hur gör man i Sverige? Bra fråga. Jag tänkte också kort zooma ut, bara så att ni ska få kontexten. 2016 så antogs ju Parisavtalet, som många säkert känner till. Det handlar om att vi behöver minska globala uppvärmningen och minska utsläppen. Men i det, och för att såklart begränsa klimatförändringar, men i Parisavtalet så nämner man också att jämställdhet ska främjas i det här arbetet. 2017, året efter, på COP23, så lanserade och antogs ett åtgärdsprogram som heter Lima Work Program och med en kopplad handlingsplan.
som handlar om att man ska integrera så att säga, och främja jämställdhet i arbetet för att nå det här Parisavtalet. Så att det finns en tydlig så att säga, formell koppling mellan de här två delarna på den här nivån. Och det här är också Sverige godkänt och har sagt att man ska jobba utefter. Vi vet ju också att klimatförändringar drabbar män och kvinnor olika. Vi har hört olika exempel här. Kvinnor drabbas hårdast också av på mitigation-sidan. Men vi vet också att män bidrar mest till utsläppen. Och det här är ju socioekonomiska faktorer, normer och så vidare som styr det här. Om man är könsblind för de här fakta och det vi faktiskt vet, så riskerar man ju liksom att vi låser in oss i ohållbara strukturer som i sin tur leder till ett mindre resilient samhälle och så vidare. Så att kopplingen mellan att liksom både jobba med klimatfrågan, minska utsläppen, begränsa uppvärmningen och anpassning och jämställdhet är liksom solklar. Och som vi har hört där också så jobbar ju Sverige internationellt och genom biståndet ganska tydligt med liksom den här flerdimensionella ansatsen. Man bygger ihop och man ser att det är en självkoppling mellan de här perspektiven. Sen är det ju naturligtvis utmaningar i genomförandet, men man har en ganska tydlig politik. På nationell nivå, där jag verkar, så finns inte alls den här kopplingen. Kort kan man säga, Julia nämnde att jag jobbar på klimatpolitiska rådet. Det är en del av det klimatpolitiska ramverket. Vi har en klimatlag, vi har klimatmål i Sverige, vi har ett klimatpolitiskt råd. Men vi har inte alls samma utgångspunkt att, så att säga, inlämma jämställdhetsaspekter i det här. Det är väldigt frånvarande. Vi har inte förmått att bryta ner de jämställdhetspolitiska målen och koppla det till vårt klimatarbete nationellt och liksom förstå vilka synergier man kan få ut av det. Så att vi på nationell nivå så jobbar man ganska parallellt i silos, skulle jag säga. Det är ett problem. Mm, det är ju jätteintressant. Det kanske finns saker att lära från internationellt för Sverige. Det kan vi återkomma till. Men om vi ska försöka konkretisera det här. Det kan ju bli lite så här, klimatkris, feminism, stora ord. Kan du ge exempel, Anna, från WaterAids verksamhet där vi har lyckats få ihop de här två olika delarna? Absolut. Och som jag nämnde så finns det många exempel på hur kvinnor drabbas hårdare av klimatförändringar och vattenförändringar. Det finns också en aspekt som handlar om att stödja kvinnor att bli aktörer för att lösa de här problemen. Och det är ett perspektiv som vi på WaterAid jobbar väldigt mycket med i våra olika projekt. Och jag kan berätta lite kort om ett projekt som vi har i sydvästra Bangladesh. Där det är en liten by som heter Kulna. Och där var det då en kvinna som heter Gita Roy. Och hon, precis som många andra kvinnor i byn, kämpade jättehårt för några år sedan med bristen på vatten. Det var väldigt, väldigt ont om dricksvatten i området. Man fick gå långt för att hämta vatten. Och klimatförändringarna hade lett till att vattnet blev sämre och sämre. Allt saltare och allt mer förorenat vatten. Och i den här byn så har då WaterAid haft ett projekt där vi har byggt en anläggning. Som på lite olika sätt, insamling av regnvatten och osmos, så att man gör om försaltat vatten till drickbart vatten, har kunnat förse då både den här byn och närliggande byar med vatten. Och den här kvinnan, Gita Roy, hon bestämde sig tidigt för att hon ville vara en ledande kraft i det här, så att hon fick utbildning och mobiliserade andra kvinnor i byn att kunna sköta om den här anläggningen. De bildade en kommitté som har förvaltat anläggningen sedan dess, och de driver idag det här som ett väldigt lönsamt och effektivt litet miniföretag där de säljer vatten till ett lågt pris och förser idag 9 byar i närheten med dricksvatten. Så det här är ett exempel på hur Gita både har förändrat livet för sig själv och för andra kvinnor, och samtidigt har naturligtvis den här gruppen kvinnor fått inflytande på massa olika sätt i de här byarna genom det arbete som de gör. Och det här är då som sagt ett perspektiv som vi försöker jobba jättemycket med på WaterAid, och viktigt att man jobbar med de här frågorna integrerat på flera olika sätt. Tack, jättebra exempel. Jag skulle vilja höra också från Sida, Maria, hur, när vi pratar vatten är ju jättestort. Vi kan prata hav, vi kan prata hur infrastruktur för vattenförvaltning. På WaterAid pratar vi som sagt ofta om det vatten som handlar om nära människan för basala behov, för dricksvatten, och vi brukar kalla det vatten, sanitet och hygien, och förkortas WASH, lite förnuligt. Om man tittar på just WASH, alltså det här vattnet för nära behov, har du några konkreta exempel på hur Sida jobbar med det? Hur påverkas det av klimat- och jämställdhetsfrågor?
Nej, men tack. Och bra fråga. Alltså, vi som Sida, vi jobbar ju inte direkt själva med den typen av väldigt direkta stöd till lokala kvinnogrupper. Så det är inte vi själva som har dem. Däremot jobbar vi med väldigt många aktörer, till exempel WaterAid, som har just de kopplingarna och jobbar väldigt mycket på backen. Alltså bara som en allmän reflektion. Och jag tänkte säga att det är ju, dels tycker jag det är jättebra så att säga, exempel just på den här integrerade ansatsen och även just bakgrunden, att det är ju flera olika aspekter. Alltså om man tittar på vadet, alltså vilka frågor, så handlar det ju dels som sagt, WASH. Alltså WASH är ju, det gjordes förra året en ganska stor global studie som intervjuade min kvinnor kring just så här, behov kring mödravård, hälsa, reproduktiv hälsa. Och då var ju WASH en av de absolut mest prioriterade frågorna, inte helt oväntat. Det var drygt 1 miljon kvinnor som svarade på detta då. Så att jobba naturligtvis direkt med tillgången till vatten- och sanitetslösningar på både bynivå men också på att länderna själva stärker de systemen. Och det gör vi ju direkt genom aktörer som WaterAid men också genom mer globala aktörer som till exempel UNICEF som då är FNs program. Eller Världsbankens vattenfonder som ju i sin tur då har så att säga nationella kontakter och arbete på landnivå och också många gånger då med enskilda organisationer. Vi jobbar också med enskilda organisationer direkt som en indisk baserad think tank som heter Center for Science of Environment som jobbar både mycket med avfallsfrågorna men också med tillgången till vatten och sanitet. Många av de som vi jobbar med har ju också, precis som WaterAid, alltså den här lokala närvaron på backen, att jobba med folk på byar på landnivå. Men också koppla upp det, få in erfarenheterna, frågorna, strukturerna i de olika policydialogerna, både på landnivå, att kunna påverka sitt lands nationella klimatplaner till exempel. Så att ett, vatten kommer in i dem, vilket inte är självklart till att börja med. Och två då, så att kvinnor och män, deras olika perspektiv lyfts. Och att man också får med lokalsamhällets perspektiv och att stärka de rösterna på olika sätt. Superviktigt. Men också då att medverka till då att olika aktörer, inklusive då kvinnornas röster, hörs även i de globala ramverken. Till exempel kring klimatkonventionen. Men också andra, som till exempel de här ramverken, Sendai-ramverket, om man ska slängas med något som handlar då om katastrofriskreducering, superviktig fråga ur ett vattenperspektiv. Man ska vara lite mer konkret, vi stöder då, som jag nämnde, bland annat en fond på Världsbanken som jobbar just med vatten brett, både vattenresursdelen. För att det ska komma vatten i kranen eller brunnen så måste man ju hantera flödet in dit, så vattenresurserna mer i bred mening. Och Världsbanken jobbar med båda de aspekterna, alltså både så här, hantera vattenresursen i ett större perspektiv, men också se till då att det kommer det rena vattnet till kvinnorna. Där har vi jobbat jättemycket med att pusha dem, både vad gäller just jämställdhetsfrågan, att få in det, tänk till det, sätt indikatorer, låter ju hur torrt som helst, men det är ganska viktigt. Följ upp, vad gör ni egentligen, men också då att tänk tydligare vad gäller klimat. Samma med UNICEF, där har vi mer kanske att vi lär av varandra, och också med aktörer som WaterAid, att det är inte bara att vi pushar, utan vi lär också av våra gemensamma aktörer. Intressanta exempel. Eva, du sa att Sverige kanske inte har kommit lika långt som vi säger att det är viktigt att göra internationellt. Du har ju också en bakgrund, ska vi säga, kring expertgruppen för biståndsanalys där du jobbade på DG-Sliten. Och där tittar man ju väldigt mycket på biståndets roll. Vad tycker du i det här perspektivet nu när du ser från ett svenskt håll? Vad har Sverige att lära från internationellt arbete? Ganska mycket. Och många frågor har ju formulerats av Anna och Maria. De frågorna behöver vi ställa i en svensk kontext också. Det som ändå är gjort är att förra året så fick Naturvårdsverket i uppdrag att skriva fram en strategi som skulle liksom omsätta det här åtgärdsprogrammet och handlingsplanen som klimatkonventionen antog 2017. Och det gjorde man. Och den är väldigt bra. Den strategin är liksom ett konkret, ger en konkret bild av hur man skulle kunna gifta ihop de här två perspektiven i det nationella svenska klimatarbetet. Den har legat på regeringens bord i ett år. Den är inte beslutad. Och det är ju svårt att säga nu om den överhuvudtaget kommer att bli beslutad. Men det här säger någonting om att det är ett ledarskap som inte prioriterar de här frågorna och kanske inte tror att vi i Sverige liksom behöver hantera jämställdhetsfrågan. Vi är liksom redan framme, men det är ju väldigt fel.
För det visar ju även, ni har ju gett exempel på hur kvinnor drabbas hårt och hur man behöver jobba med anpassningsfrågor, men det är samma sak med utsläpp. Alltså både transportsystem, energifrågan och så vidare påverkar män och kvinnor väldigt olika. Om man säger så här, det som vi står framför nu, hela globalt såklart, men också i Sverige, det är ju en väldigt stor samhällsomställning. Det är jättestora investeringar som ska ske i industrin, i transportsystem, i infrastruktur, i energiförsörjning. Och om vi ska liksom klara av det här på ganska kort varsel, det behöver fatta stora beslut nu, så måste vi förstå hur olika grupper påverkas av de här besluten. Alltså vem gynnas, vem missgynnas, vem har man tagit hänsyn till, vems behov har man inte tagit hänsyn till, vems behov har man tagit hänsyn till och så vidare. Politiska beslut påverkar, det vet ju vi. Och effekterna av politiska beslut är ju inte könsneutrala, inte på svensk mark heller. Och jag tänkte, man kan också koppla det till IPCC som på sista tiden har lyft fram ett begrepp som heter Just Transition. Ganska starkt. Och det handlar ju om att det måste, om omställningen uttag ska lyckas, så måste den vara rättvis. Jag ser framför mig att jämställdhet måste ju vara liksom en fundamental liksom byggsten i hela Just Transition-narrativet. Både på vision- och målnivå, men också i konkret politik. Den måste liksom vara en del av den berättelsen. Och jag tänker att vi kan ju lära jättemycket av precis det som ni har gett exempel på här, men också också det vi ser att övriga civilsamhället och liksom andra delar av Sida jobbar med naturligtvis. Vi behöver ha en mycket mer flerdimensionell ansats liksom på frågan om vi ska förstå hur man uppnår förändring. Och fokusera på att hitta synergierna helt enkelt. Det finns massa synergier där tror jag som man kan plocka upp. Och se hur olika samhällsmål, vi har jämställdhetspolitiska mål, vi har klimatmål, de här kan man gifta ihop. Och varför inte plocka upp den här strategin som Naturvårdsverket faktiskt har formulerat och som är väldigt, väldigt bra och konkret. Den kommande regeringen som kommer att komma på plats när vi inte riktigt vet när, men i alla fall, den är ålagd att lägga fram en klimatpolitisk handlingsplan som ska liksom vägleda deras klimatpolitiska arbete under nästkommande mandatperiod. Den kommer att komma nästa år. Jag är rädd att jämställdhetsperspektivet inte plockas upp i den med tanke på att den här strategin inte har fått någon plats i den nationella politiken. Och det gör mig ganska orolig för att som jag sa, det är stora beslut, det är jättestora investeringar som måste komma på plats ganska inom kort tid. Liksom. Och missar man det här tåget så är det problematiskt. Tack. Då har vi en uppmaning och en påminnelse till politiker där ute att få mer jämställdhet i den nya klimat... Vad kallar du det? Handlingsplanen? Klimathandlingsplan. Klimathandlingsplanen. En sista fråga. Jag tänkte backa bara lite. Anna, du ska få den allra sista frågan. Men Maria, för att hantera klimatkrisen och ojämställdhet naturligtvis också, så är det ju inte bara bistånd som behövs såklart. Det behövs, alla aktörer måste bidra. Men vad tänker du som jobbar då för den myndighet som har näst störst ansvar för Sveriges bistånd, att just biståndet kan göra skillnad? Vad är liksom biståndets roll jämfört med kanske företagsinvesteringar eller länders egen investeringar? Så här, vad är biståndet till för? Ja, det kan man ju svara med ett ord eller långa teoretiska utläggningar. Alltså det korta svaret, det är ju att stärka, bygga kapacitet i länder, bland grupper, så att de själva har möjlighet, verktyg, förutsättningar att skapa en bättre miljö för sig själva. Och det är som sagt, som ju Eva, det var inte, alltså incitament, strukturer, politik, ekonomiska styrmedel spelar ju jättestor roll för det. Så det är därför vi jobbar just både med de här, så att säga, förändra de här normativa ramverken så mycket som möjligt och stödja den typen av processer, men också på backen. Så rent konkret, alltså det vi kan göra skillnad, det är att katalysera förändring, hitta, jobba med olika grupper, att vi jobbar som vi gör med både civilsamhället,
Vi jobbar med multilaterala aktörer, jag har gett flera exempel på det, men vi jobbar också både direkt och indirekt med näringslivet. Det är en del av näringslivet som vill åstadkomma utvecklingsresultat. Vi är ju inte där för deras vinst, men vi är där för att de ska kunna, så att säga, också få hållbara förutsättningar för att kunna göra det. Och det bygger ju på att vi alla bidrar till hållbarhetsmålen. Så alla aktörer behövs. Men alltså korta svaret, bygg kapacitet, bygg egen makt och kvinnornas egen makt som en central del i det. Bra, tack. Anna, Eva nämnde en ny regering. Vi vet ju idag inte exakt hur den kommer se ut eller vilken politik som kommer föras. Vad hoppas du, eller vad vill du ge för budskap till den regering som kommer ta över? Det finns flera saker som vi på vårt way tycker är väldigt viktiga. Först och främst att vi bibehåller dagens nivå på bistånd. Det saknas finansiering för en rad stora globala utmaningar. Tittar vi bara på vatten, sanitet och hygien så behöver vi globalt investera 1,9 miljarder per år för att till år 2030 se till att alla världen över har tillgång till vatten och toaletter och hygien. Så bibehållet bistånd är en förväntan vi har. En annan är att regeringen ska driva på globalt för en politik där vi ger mer klimatfinansiering till anpassning. Idag går endast 5% av alla klimatpengar globalt till att hjälpa människor som här och nu drabbas av klimatförändringarna. Människor som oftast har gjort väldigt lite själva för att åstadkomma de här problemen. Vi ska naturligtvis fortsätta att lägga massor med pengar på att försöka lösa problemen, men vi måste också öka investeringarna för att hjälpa människor här och nu. Och för det tredje så vill vi gärna att regeringen på COP27 i Egypten verkligen trycker på att klimatkrisen är en vattenkris, så att vi verkligen får in ett tydligt vattenperspektiv i årets förhandlingar. Tack. Tydliga medskick. Vi ska runda av. Tack alla ni som har suttit och lyssnat. För er som precis har kommit har vi här pratat om klimatkrisen och feminism. Vi pratar jättegärna mycket mer om det. Vårt bås, WaterAids bås, ligger där borta. Har ni frågor, för vi kommer inte öppna upp tyvärr av publikfrågor här av tidsskäl, men vi finns där borta. Paneldeltagarna kommer också att stanna ett tag direkt efter här nu. Så kom gärna till WaterAids bås och prata klimatkris, feminism, vatten, sanitet och hygien i låg- och medelinkomstländer. Tack för oss. Tack snälla hela panelen.